Hästen får, nej, hästen får inte får. Hästen får föl, ett vingligt mysigt föl. Hej! Får kon får, nej, kon får inte får. Kon får kalv med blöt och mjuk mule. Får, nej, får inte får. Får lamm i halmen där hemma. Får, nej, får inte får lamm som bräker hela natten. Får grisen får, nej, grisen får inte får. Grisen får kultingar som skuttar runt i stian. Får hönan får, nej, hönan får inte får. Hönan får kycklingar, små prickiga mjuka. Får, nej, får inte får. Får lamm i hagen på backen. Får, nej, får inte får lamm.